God morgon. Idag är det söndag och det är den 10:e tror jag. Jag har typ precis vaknat. Jag är jättetrött för att jag har knappt sovit någonting innan. Efter jättemycket mardrömmar. Men jag ska gå in till mina grannar nu och kolla till deras katter och ge dem mat och lite sånt här. Kolla på min lilla pappis. Så nu ska jag äta frukost. Yoghurt. Ska vi se. Dadla. Oj. En banan. Jag skiter i bananen, det blir för mycket. Sen har jag vatten här som jag, alltså det är vanligt vatten från kranen. Och så har jag lagt i mynta. Som jag brukar dricka till min frukost. Så nu har jag sminkat färdigt mig. Jag tänkte gå till stan för att ha en stickad tröja på gena tröjor som jag vill ha. Så här är mina kläder. Den här gula blusen från H&M. Jeanskjol från H&M. Så ska jag ha skor. Nu är jag hemma från stan. Här är min mor. Jag fick byta om till linne för jag fick en charming. Jävlar. Jag bara, kan visa vad jag köpte? Jag köpte en sån här stickad tröja. Jag tror den kostade 249. Och sen ett par sån här mom jeans. Det var jättebra rabatt. Nu ska jag göra mig lite saft. Den är jättegod. Flädersaft. Jag ska även göra mig lite lunch. Olle är såklart mitt i maten. Jag gjorde sån här igår. Det är bara... Nu är du inte i min mat, tack. Jag stekte tofu och champinjoner tillsammans. Så häller jag på lite cayennepeppar, salt, sojasås. Och så stekte jag det. Sen så kokade jag ris och hällde i det. Och sen så blandade jag allt det. Sen så ska jag ha sallad till. Jag vill ha buse, jag vill ha buse, jag vill ha buse. Ja. Gå ner härifrån, du får inte vara här uppe ens. Så, det var lunchen färdig. Det här är jättegott faktiskt. Vi har faktiskt efterrätt kvar sen igår. Sen tänkte jag faktiskt äta den idag. Så jag vill ha gått ananaspaj. Här är den. Jo, mamma gjorde den igår. Nu har jag ätit. Och nu skulle jag spela in en video. Men jag vet inte vad det är för video jag tänkte jag skulle spela in. Så jag lurar mig själv ibland. Jag har på mig denna nya tröjan som jag köpte från Gina. Men den var jätteskön och mysig och härlig. Jag älskar den. Alltså jag vet inte vad jag tycker om byxorna jag köpte. För alltså jag kan typ inte ha såna här byxor för min kroppsform. Alltså jag har alldeles för korta ben. Liksom de här ska vara ripsen. Ripsen. Ska liksom vara här uppe. Men mina ben är för korta. Det ser inte bra ut. De är... Nej. Jag hatar att jag inte kan ha jeans. För inga jeans är snygga på mig. Så jag vet inte om jag ska behålla dem. Eller om jag ska lämna tillbaks dem. Jag skulle filma i sängen för en gångs skull. För det är en ganska fin bakgrund. Jag vet bara inte hur jag ska placera kameran. Det är en annan femma. Men det får jag lösa. Så nu ska vi köra till Malmö. Vi ska även äta på Max. Ligger typ i närheten så... Och ingen åkade laga mat idag så det fick bli Max.
Sen ska vi se Johan Glans, jättetaggad. Man ser bara vi har ett pannor. Så, nu har vi sett Johan Glans. Vad tyckte vi? Ja, ja, skoj. Skoj på den. Skoj på den. Ja. Han är för jävla rolig. Möterna är det Batra? Ja, vi ska se David Batra den 28 april var det väl? Eller mars? April. Kul! Så, nu är jag hemma igen. Jag har poppat popcorn. Ska lägga mig i sängen. Säg på film. Film vet jag inte om jag ska säga på tv, jag har 4 kanaler så jag har inte så mycket att välja på. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hejdå!